アイド。Snyggt grabbar, bra jobbat. Albin, vinka då. Kepsen av, kepsen av. Sen tackar man, nu tackar de. Där ja. Bra slag. Mycket bra, David. Ture Marmont på hål nummer 10. Lite slice där. Fejda säger David. Var det fade eller slice David? Det är slice. Fejda också kan man säga. Du har mitt emellan kanske. Timbergen. Snyggt! Jättebra! Bra jobbar! Lycka till då! Ja, han kom ner. Oj. Edvin, kolla här. Grymt lag. Grattis. Vincent, helt bra. Jesper, vinka. Bra jobbat. Kör på nu grabbar. Varsågod Arvin. Kolla, kolla. Oj, nära. En till då. Noggrann. Och en till. Noggrann. Oh. Bra Arvin! Härligt!